Lektion 1. Musikalisk smak och medieval. Hårdrockmusik tilltalar många för sin energi och intensitet. Andra är specialiserade på countrymusik och värnar om berättande och rötter. Vissa människor föredrar radiostationer som samlar bekanta hits. Radioprogrammering återspeglar demografi och regional smak. Utmanar algoritmer på streamingplattformar radios lokala roll? Algoritmer anpassar spellistor men kan skapa ekokamrar. Kommer kurerade radiovärdar fortfarande att ge mänskligt sammanhang och kommentarer? Livevärdar erbjuder lokala nyheter, intervjuer och spontana reaktioner. Kan streamingtjänster och radio samexistera genom att betjäna olika behov? De kan. Valet utökar åtkomsten samtidigt som det bevaras gemensamt lyssnande. Är det kontroversiellt när streamingalgoritmer prioriterar vinst framför mångfald? Vinstmotiv kan begränsa exponeringen för nya eller nischade artister. Motverkar offentliga radiostationer kommersiellt inflytande? Offentliga programföretag främjar ofta kulturell mångfald och utbildningsinnehåll. Kommer hårdrocksamhällen att bilda starka subkulturer kring liveshower? Livekonserter och festivaler skapar intensiva gemensamma band och identitet. Värderar countrymusikfans äkthet och berättande kontinuitet? Countrypubliken ansluter sig ofta till låtar om vardag och arv. Är regionala radiostationer nödvändiga för att bevara lokala musikscener? Lokala stationer förstärker samhällskonstnärer och upprätthåller kulturella ekosystem. Kan konsolidering av radioägande hota lokala röster? Konsolidering kan homogenisera spellistor och minska lokal programmering. Bör tillsynsmyndigheter överväga mångfald av ägande för att skydda variation? Regleringsåtgärder kan stimulera lokalt innehåll och oberoende stationer. Demokratiserar streamingdistributionen för oberoende artister? Streaming sänker hindren för inträde men kräver marknadsföring för att få dragkraft. Finns det debatter om rättvis ersättning från streamingplattformar? Många artister kritiserar låga utbetalningar per ström och kräver reformer. Kan prenumerationsnivåer och direkt fanstöd förbättra artisternas inkomst? Fanfinansiering, varor och live-evenemang kompletterar streamingintäkterna. Kommer radio att förbli relevant för pendlare och tillfälliga lyssnare? Radios användarvänlighet och kuraterade format håller den populär för dagliga rutiner. Påverkar genrelojaliteter, sociala identiteter och grupptillhörighet? Musikaliska preferenser signalerar ofta värden, upplevelser och social tillhörighet. Kan kontroverser uppstå när stationer märker genre för snävt? Styv märkning förbiser hybridformer och utvecklande musikaliska uttryck. Bör programmerare inkludera utställningar över genrer för att bredda horisonter? Programmering över genrer introducerar lyssnare till nya ljud på ett ansvarsfullt sätt. Kommer musikundervisning i skolan att påverka mångfalden av lyssnande på lång sikt? Tidig exponering odlar uppskattning för ett brett spektrum av stilar och historier. Är festivaler viktiga för att visa upp både mainstream och nischartister? Festivaler skapar upptäcktsplatser och skapar kulturell fart för konstnärer.
Kan megafestivalernas dominans förmörka lokala musiktraditioner? Megaevenemang kan överskugga lokala arenor om de inte balanseras av gräsrotsstöd. Bör streamingtjänster förbättra upptäcktsalgoritmer för att gynna mångfald? Algoritmjusteringar kan främja mindre kända artister och minska koncentrationen. Kommer framväxande ljudformat som rumsligt ljud att förändra lyssnarvanor? Nya format kan förbättra fördjupningen och påverka produktions- och prestandastilar. Finns det etiska bekymmer om algoritmisk portvakt i musik? Brist på transparens och partiskhet i algoritmer väcker frågor om ansvarsskyldighet. Bör lyssnare uppmuntras att stödja artister direkt när det är möjligt? Direkt stöd stärker konstnärens livskraft och främjar meningsfulla fanrelationer. Kan radio och streaming samarbeta i marknadsföringspartnerskap? Samarbeten kan utöka räckvidden samtidigt som redaktionell integritet bibehålls. Kommer podcasts och pratradio att komplettera musikalisk programmering effektivt? Talat ordinnehåll fördjupar sammanhanget och engagerar lyssnare bortom låtar. Är det viktigt att lyfta fram underrepresenterade genrer i vanliga medier? Inkludering berikar kulturell konversation och ger möjligheter för olika konstnärer. Kan politiska insatser balansera marknadskrafterna för att skydda kulturell mångfald? Genomtänkt politik kan bevara allmänintresset och skydda kulturella ekosystem. Formas lyssnarvanor mer av bekvämlighet eller av kulturella värden? Både bekvämlighet och värderingar interagerar för att forma musikaliska konsumtionsmönster. Kommer yngre generationer att blanda genrer mer flytande än sina föregångare? Yngre lyssnare omfamnar ofta genrefluiditet och eklektiska personliga spellistor. Behöver radiostationer förnya sig för att förbli konkurrenskraftiga och relevanta? Innovation i format, samhällsengagemang och digital närvaro hjälper till att upprätthålla radio. Bör musikkritiker och kuratorer förespråka både kvalitet och experiment? Kuratorer kan kämpa för hantverk samtidigt som de uppmuntrar äventyrligt lyssnande. Kan kontroverser om kommersialisering av musik leda till konstruktiva reformer? Debatt kan motivera branschförändringar som prioriterar kreativitet och rättvisa. Kommer pedagogiskt innehåll och musikhistoria att öka lyssnarens uppskattning? Historiskt sammanhang fördjupar förståelsen och främjar kritisk lyssningsförmåga. Bör plattformar avslöja hur de rankar och rekommenderar musik till användare? Öppenhet stärker lyssnarna och främjar rättvisare upptäcktsmetoder. Kan hybridradioformat som inkluderar livesessioner och intervjuer locka abonnenter? Hybridformat ger mervärde genom att kombinera kuraterad musik med exklusivt mänskligt innehåll. Kommer samhällsradio att förbli en träningsplats för framtida programföretag och musiker? Gemenskapsstationer vårdar talang och upprätthåller ett levande lokalt kulturliv. Bör konstnärer diversifiera inkomstströmmar för att minska beroendet av enskilda plattformar? Diversifiering skapar motståndskraft och långsiktig hållbarhet för kreatörer. Kommer debatter om immateriella rättigheter att anpassa sig till nya distributionsrealiteter? Rättsliga ramar måste utvecklas för att balansera rättigheter, tillgång och ersättning.
Är passionerade argument om genrerenhet produktiva eller begränsande? Passion är värdefull, men styv renhet kan kväva innovation och dialog. Tror du att balanserad diskurs om musikaffärsmetoder kommer att locka tittare? Tankeväckande debatt, praktiska råd och verkliga exempel fångar uppmärksamhet och utbildar. Jag kommer att designa engagerande avsnitt som jämför hårdrock, country, radio och streaming, lyfter fram kontroverser och utrusta eleverna med tydligt ordförråd och respektfulla perspektiv. Lektion 2. Rum- och läskritualen. Rum- och läskvatten låter enkelt nog. Vad är processen? Processen börjar med att välja en kvalitetsrom och färskt läskvatten. Ska man välja ljus eller mörk rom för en klassisk mix? Ljus rom ger en renare, ljusare profil medan mörk rom ger djup och krydda. Kommer valet av rom att förändra dryckens balans avsevärt? Ja, romkaraktär förändrar arom, sötma och upplevd styrka. Ska glaset kylas före beredning? Kylning av glaset bevarar kolsyring och förbättrar uppfriskningen. Kommer iskvaliteten att spela roll i den slutliga drinken? Klar, hård is smälter långsamt och upprätthåller utspädningskontroll. Hur mycket rom ska hällas för en standardservering? Ett typiskt mått är 1,5 till 2 uns rom. Ska läskvatten tillsättas försiktigt för att bevara brusning? Att hälla soda långsamt över baksidan av en sked skyddar bubblorna. Kommer omrörning att vara nödvändig efter att ha kombinerat rom och läsk? En lätt omrörning fördelar smaker utan att platta ut kolsyren. Bör citrus inkluderas för aromatisk lyft? En twist eller kyld lime lyser upp drycken och balanserar sötma. Kommer förvirrad frukt eller örter att skapa en mer komplex variation? Rökig mynta eller citrus kan ge friskhet men förändrar den klassiska enkelheten. Bör man överväga förhållandet mellan rom och läsk för personlig smak? Justera förhållandet gradvis för att hitta den perfekta styrkan och smakbalansen. Kommer användning av smaksatt läsk att förändra cocktailens äkthet? Smaksatt läsk introducerar distinkta profiler och flyttar drycken bort från den klassiska formen. Bör bitter läggas till för subtil komplexitet? En skvätt aromatisk bitter kan lägga till nyans utan att överväldiga basen. Kommer glasets form att påverka dricksupplevelsen? Ett highballglas bevarar brusande och accentuerar visuellt tilltal. Bör garneringar vara blygsamma för att upprätthålla elegans? Minimala garneringar håller fokus på andan och bruset. Kommer skaka drycken att ge en skummare konsistens? Skakning med läsk plattar ut kolsyring och avskräcks därför. Bör mätningarna vara exakta för konsekventa resultat? Konsekventa åtgärder ger förutsägbar kvalitet, särskilt för utbildningsinnehåll. Kommer temperaturkontroll av ingredienser att påverka resultatet? Kyld rom och läsk bibehåller skarphet och uppfriskande karaktär. Bör kvaliteten på läskvatten, inklusive mineralinnehåll, noteras? Mineralsammansättningen påverkar munkänslan och upplevd mineralitet i drycken. Kommer trender mot hantverksmässiga läsk att förändra sedvanlig praxis?
Hantverksbaserade läsk utökar alternativen men kräver noggrann parning med rom. Bör bartendrar förklara härkomst och smakanteckningar för kunderna? Att dela härkomst utbildar konsumenter och fördjupar uppskattningen. Kommer juridiskt och socialt ansvar att diskuteras när man presenterar cocktails? Ansvarsfullt drickande och laglig åldersöverensstämmelse måste betonas i varje lektion. Bör mocktailalternativ erbjudas för alkoholfria tittare? Alkoholfria versioner respekterar inkludering och breddar publikens räckvidd. Kommer enkelheten i rom och läsk att göra det till en lärarfavorit? Dess enkelhet tillåter fokus på ordförråd, förhållanden och sensorisk beskrivning för eleverna. Bör kulturellt sammanhang av Rom och dess ursprung inkluderas? Historiskt sammanhang berikar förståelsen för andan och dess globala resor. Kommer kontroverser att uppstå från glamoriserande alkohol i utbildningsinnehåll? Känslig inramning och tydliga varningar minimerar skador och respekterar olika målgrupper. Bör parningar med lätta snacks föreslås för balanserad konsumtion? Enkla parningar som saltade nötter eller citrustapas kompletterar drycken. Kommer demonstrationer att inkludera slow motion-hällning och närbilder för visuella elever? Visuella tekniker engagerar tittarna och klargör förberedelsesteg för språkinlärare. Bör uttal av nyckeltermer som highball och muddle modelleras? Uttalövning hjälper till att behålla ordförråd och talförtroende. Kommer jämförelser med liknande drycker som rom och cola att vara lärorika? Jämförelser belyser smakskillnader och sociala uppfattningar om blandningar. Bör tidpunkten och takten för demonstrationen vara avsiktlig för elevens förståelse? Långsamma, uppmätta steg med tydliga korta meningar stöder förståelse och upprepning. Kommer säkerhetsanteckningar om drickande och transport av alkohol att inkluderas? Säkerhetsvägledning om konsumtion och offentliga bestämmelser måste vara uttryckliga. Bör tittarnas engagemang bjudas in genom föreslagna förhållanden för att testa hemma? Uppmuntrande experiment främjar aktivt lärande och samhällsdiskussion. Kommer trendiga cocktailkultur och hållbarhetsämnen att behandlas? Att diskutera hållbara spritdrycker och återvinningsbara förpackningar överensstämmer med samtida bekymmer. Bör lektionen uppmuntra att söka lokal laglig åldersinformation innan du försöker recept? Att bekräfta lokala lagar skyddar tittarna och modellerar ansvarsfullt beteende. Kommer den slutliga presentationen att modellera ett kort provsmakningsskript för elever? Ett kortfattat smakmanus lär ut deskriptorer och artiga kommentarer för sociala miljöer. Bör värden klargöra att alkohol är valfritt och ge ett uppfriskande läskalternativ? Uttryckliga alternativ säkerställer inkludering och respekt för tittare som inte dricker. Kommer demonstrationer att betona rengöring av glas och utrustning efter användning? Korrekt rengöring modeller ansvarsfull gästfrihet och kökshygien. Bör segmentet avslutas med en kort sammanfattning av ordförråd och övningsmeddelanden? En sammanfattning förstärker termer och uppmuntrar aktiv språkövning hemma. Kommer videon att innehålla bildtexter och ett utskrivbart recept för studiestöd? Bildtexter och utskriftsmaterial underlättar förståelsen och rymmer olika inlärningsstilar.
Bör kontroverser om alkoholmarknadsföring till unga publik noteras? Att ta itu med etiska marknadsföringsproblem visar ansvar och kritisk medvetenhet. Kommer kommentarer från samhället att modereras för att upprätthålla respektfull diskussion om alkohol? Tankeväckande moderering förhindrar skadlig marknadsföring och skyddar yngre tittare. Bör lektionen bjuda in feedback om smakpreferenser och kulturella variationer? Feedback från tittarna berikar innehållsutvecklingen och främjar globalt utbyte. Kommer du att visa både den klassiska metoden och ett mocktail-alternativ? Att demonstrera både ger val och modeller inkluderande, ansvarsfull presentation. Jag kommer att presentera en tydlig, uppmätt demonstration av rom och läsk, förklara variationer och säkerhetsöverväganden och erbjuda en alkoholfri version för inkluderande lärande. Lektion 3. Saltning, lagring och hållbara skaldjurstraditioner. De tvättar dem och saltar dem. Den saltade fisken lagras sedan i fat nu för tiden. Saltning av fisk är en gammal konserveringsmetod som håller. Varför används saltning fortfarande i moderna livsmedelssystem? Saltning minskar vattenaktiviteten och hämmar bakterietillväxt effektivt. Följer samtida producenter traditionella steg exakt? Många blandar tradition med modern hygien och kvalitetskontroll. Hur förbereder producenterna fisk före saltning? De rengör, tarmar och ibland filéfiskar för att säkerställa jämn saltning. Är mängden salt avgörande för konservering och smak? Saltkoncentrationen måste balansera mikrobiell säkerhet med smaklighet. Behandlas olika fiskarter med distinkta saltningstekniker? Arter varierar i konsistens och oljeinnehåll, vilket påverkar saltningstiden och metoden. Kommer fatlagring att förbli praktisk för storskalig verksamhet? Fat kvarstår för hantverksmässiga och kulturella produkter, medan industritankar skalar produktionen. Påverkar fatlagring smak genom långsam mognad? Fatåldring kan koncentrera smaker och utveckla önskvärda texturer över tiden. Bör producenter övervaka luftfuktighet och temperatur i lagringsutrymmen? Kontrollerade miljöer förhindrar förstöring och upprätthåller jämn kvalitet. Finns det kontroverser om livsmedel med högt natrium och folkhälsa? Överdriven natriumintag utgör kardiovaskulära risker och motiverar informerad konsumtion. Kan saltad fisks popularitet stå i konflikt med näringsriktlinjerna? Att balansera tradition och hälsoutbildning hjälper konsumenterna att göra välgrundade val. Kommer märkning och portionsvägledning att mildra hälsoproblem? Tydliga märknings- och serveringsförslag stöder hälsosammare konsumtionsmönster. Är fiskets miljöpåverkan relevant för saltad fiskproduktion? Hållbar inköp är avgörande för att förhindra överfiske och skador på livsmiljöer. Bör producenter använda certifierat hållbart fiske där det är möjligt? Certifieringar och spårbarhet stärker ekologiskt ansvar och konsumenternas förtroende. Förlitar sig små samhällen på saltad fisk för kulturell identitet och ekonomi? Många kustsamhällen är beroende av bevarande metoder för försörjning och arv. Kommer industrialiseringen att hota hantverksmässiga salthärdningstraditioner?
Industriellt tryck kan marginalisera traditioner, men vissa anpassar sig och hittar nischmarknader. Kan återupplivning av hantverksmetoder bli en trendig gastronomisk rörelse? Kulinarisk intresse för kulturarv skapar ofta efterfrågan på autentisk produktion. Finns det etiska debatter om arbetsförhållanden inom fiskförädling? Arbetsvillkor och rättvisa löner är viktiga frågor som kräver tillsyn. Bör konsumenterna ta hänsyn till socialt ansvar när de köper saltad fisk? Etisk konsumtion inkluderar bedömning av miljö- och arbetsnormer. Kommer tekniska framsteg att minska saltanvändningen samtidigt som säkerheten bevaras? Innovationer som högtrycksbearbetning kan minska saltbehovet och upprätthålla säkerheten. Kan produkter med reducerat natrium förändra traditionella smakförväntningar? Justering av recept kan ändra smakprofiler, vilket leder till blandade reaktioner bland konsumenterna. Bör pedagogiskt innehåll förklara både teknik och hälsosammanhang? Balanserad utbildning informerar både kulinarisk uppskattning och folkhälsomedvetenhet. Kommer förpackningsinnovationer att förlänga hållbarheten utan att kompromissa med traditionen? Förbättrad förpackning kan skydda kvaliteten och minska avfallet samtidigt som tekniken respekteras. Finns det lagliga standarder för salthärdning och lagring i olika länder? Reglerna varierar och syftar till att säkerställa livsmedelssäkerhet och korrekt märkning för konsumenterna. Bör små producenter få stöd för att uppfylla lagkrav? Tekniskt stöd hjälper hantverkare att följa lagen och få tillgång till bredare marknader. Kommer saltad fisk att visas i trendiga kulinariska shower och recéinnehåll? Visuella sensoriska berättelser om arvsmat lockar ofta stort intresse. Kan sensationella skildringar riskera att förvränga kulturell betydelse? Respektfullt berättande måste undvika exotism och presentera sammanhang med omsorg. Bör skapare inkludera recept och serveringsförslag för saltad fisk? Praktiska recept hjälper tittarna att uppskatta smak och införliva produkter på ett ansvarsfullt sätt. Kommer demonstrationer av säkra hemhärdningsmetoder att vara kontroversiella? Hemhärdning medför säkerhetsrisker. Tydliga varningar och strikt vägledning är nödvändiga. Bör innehåll lyfta fram hållbara alternativ och måttlig konsumtion? Att främja måttlighet och hållbarhet anpassar kulinariskt nöje med ansvar. Kommer spårbarhetsfunktioner och QR-koder att öka konsumenternas förtroende? Spårbarhet ger härkomst, främjar förtroende och stöder informerade val. Finns det kulturella ritualer förknippade med salt- och lagringsprocessen? Många samhällen observerar ritualer och säsongsmönster knutna till bevarandeaktiviteter. Bör dessa ritualer dokumenteras respektfullt för utbildningsinnehåll? Respektfull dokumentation bevarar arv och hedrar samhällets ägande av praxis. Kommer marknadens efterfrågan på saltad fisk att förbli stabil eller fluktuera med hälsotrender? Efterfrågan svarar på kulinariska trender, hälsovårdgivning och kulturella återupplivningsinsatser. Kan fusionskök inkludera saltad fisk i nya hypad recept? Kreativa kockar blandar ofta tradition med innovation och skapar trendiga rätter. Finns det utrymme för kontroverser när kulinariska trender möter hållbarhet och hälsoproblem?
Kontroverser uppstår men kan leda till konstruktiv dialog och förbättrade metoder. Bör utbildningsvideor innehålla korta ordförrådslistor om härdningstekniker? Ordförrådslistor hjälper språkinlärare att förstå tekniska termer och sammanhang. Kommer jämförande demonstrationer av traditionella och moderna metoder att engagera tittarna? Jämförelser sida vid sida erbjuder visuellt lärande och väcker informerad diskussion. Bör lektioner uppmuntra respektfull smakprovning och kulturell nyfikenhet bland tittarna? Respektfull smakning främjar uppskattning utan tillägnande eller respektlöshet. Kommer att lyfta fram samhällsröster, lägga till äkthet och etiskt djup. Att inkludera lokala producenter och äldste säkerställer äkthet och hedrar expertis. Bör innehållsskapare tillhandahålla resurser för hållbara inköpsalternativ? Att länka till certifierade leverantörer och utbildningsresurser stärker ansvarsfull konsumtion. Kommer ämnet saltad fisk att fortsätta att inspirera trendigt pedagogiskt innehåll? Med tankeväckande inramning kan den förbli både kulturellt rik och allmänt engagerande. Jag kommer att presentera processen, betona säkerhet och hållbarhet och hedra kulturella traditioner samtidigt som jag informerar och engagerar eleverna. Lektion 4. Färska fynd och shoppingsätt. På rea såg riktigt fräsch ut. Perfekt. Jag kommer att lägga till det i min shopping. Färska produkter till försäljning gör planerade måltider billigare. Vilka föremål fångade din uppmärksamhet först på marknaden? Tomaterna var levande och doftande, vilket signalerade mognad. Inspekterade du dem för fasthet och fläckar? Jag kollade efter en liten ge utan mjuka fläckar eller sprickor. Kommer du att para ihop tomaterna med andra säsongsbetonade grönsaker? Säsongssparningar ger ofta bättre smak och lägre kostnad. Ska vi prioritera produkter med tydligt ursprung och etiketter? Etiketter hjälper till att spåra kvalitet, jordbruksmetoder och minska osäkerheten. Överväger du ekologisk certifiering när du handlar på rea? Organiska val är viktiga för vissa, men budget och tillgänglighet påverkar beslut. Kommer lokala säsongsartiklar ofta att vara fräschare än importerade? Lokala varor reser vanligtvis mindre och behåller mer smak och näringsämnen. Ska vi lukta örter och gröna för att utvärdera färskhet? Doftande, skarpa örter indikerar friskhet mer tillförlitligt än enbart utseende. Kommer du att välja bladgrönsaker som känns fasta och inte slemmiga? Fasta löv och ljus färg tyder på ny skörd och bra förvaring. Ska vi inspektera förpackningar för läckage eller skadade tätningar? Intakt förpackning skyddar kvaliteten och minskar risken för kontaminering. Kommer du att jämföra enhetspriser för att hitta det bästa värdet för pengarna? Enhetspriserna klargör kostnaden per vikt och förhindrar vilseledande fynd. Ska vi överväga hållbarhet när vi väljer varor till försäljning? Kortare hållbarhet innebär snabbare användning eller lämpliga konserveringsplaner. Kommer du att planera måltider runt färskvaror för att undvika avfall? Måltidsplanering säkerställer att färskvaror konsumeras medan de är färska och läckra. Ska vi ta med återanvändbara påsar och behållare till marknaden? Återanvändbara påsar minskar avfallet och ger en snygg, ansvarsfull bild. Kommer artiga förhandlingar att vara acceptabla hos vissa leverantörer?
På många marknader är respektfull förhandling en del av kulturen och kan ge besparingar. Ska vi lära oss enkla fraser för att fråga om pris och färskhet? Fraser som "Hur färskt är det här?" och "Är det här lokalt?" underlätta tydlig kommunikation. Kommer det att vara lämpligt för frukt på vissa marknader att be om en liten smak? Smaker är ofta tillåtna när de erbjuds, men be alltid först att visa respekt. Ska vi undvika att slösa mat under provtagning vid bås? Ansvarsfullt urval bevarar leverantörens lager och samhällets goodwill. Kommer du att kontrollera om det finns synliga skadedjur eller vissnande innan du köper? Synliga problem indikerar dålig lagring och bör undvikas för säkerhet. Ska vi skilja rått kött från produkter i vår kundvagn? Att separera föremål förhindrar korskontaminering och bevarar livsmedelssäkerheten. Kommer kylkedjeartiklar att kräva snabb transport i kylning? Fördärvliga kalla föremål måste kylas omedelbart för att förhindra förstöring. Ska vi överväga frysta alternativ när färska alternativ är knappa? Frysta produkter kan behålla näringsämnen och minska avfallet när färskt inte är tillgängligt. Kommer läsning av utgångsdatum på förpackade varor att förhindra överraskningar? Datum hjälper till att planera konsumtionen och undvika att av misstag köpa föremål nära utgången. Ska vi stödja små lokala producenter när det är möjligt? Att stödja lokalbefolkningen stärker samhället och kan säkerställa spårbarhet. Kommer du att förbereda en lista innan du handlar för att undvika impulsköp? En lista fokuserar val, styr budgeten och minskar tiden som används för att surfa. Ska vi sätta en blygsam budget för godis eller övergivna föremål? En liten godbit kan höja måltiderna samtidigt som de totala utgifterna hålls ansvariga. Kommer priskampanjer alltid att innebära bättre värde? Kampanjer kräver noggrann jämförelse. Hög rabatt på dyra varor kanske inte är ett fynd. Ska vi kontrollera om det finns blåmärken under förpackningen genom att trycka försiktigt? Mjuk tryckning kan avslöja dolda blåmärken utan att skada föremålet. Kommer säsongsmässigt överflöd att påverka framtida matlagningsplaner och konserveringsmetoder? Överflöd inbjuder konservering, frysning och kreativa recept för att förlänga användningen. Ska vi överväga samhällsstött jordbruk eller prenumerationslådor? CSA-program erbjuder pålitliga säsongsbetonade produkter och stöder lokala gårdar direkt. Kommer att lära sig livsmedelskonserveringstekniker, minska avfallet och spara pengar? Bevarandefärdigheter utökar friskheten och uppmuntrar kreativ måltidsplanering. Ska vi fråga om kampanjgränser eller kvantitetsbegränsningar i kassan? Att känna till gränser förhindrar besvikelse och respekterar leverantörspolicyer. Kommer vi att kontrollera vårt kvitto för att verifiera försäljningspriser och rabatter? Verifiering av kvitton förhindrar faktureringsfel och säkerställer rättvisa transaktioner. Bör vi vara artiga när vi tar itu med prisskillnader? Artig kommunikation löser ofta problem smidigt och bevarar ömsesidig respekt. Kommer att bära små räkningar och exakta förändringar uppskattas av vissa leverantörer? Exakt förändring påskyndar transaktioner och är bekvämt för marknadssäljare. Ska vi undvika att trängas in i båset medan andra kunder handlar? Hänsynsfullt avstånd gör det möjligt för leverantörer att betjäna effektivt och minska stress. Kommer att erbjuda tack och ett leende bygga rapport med vanliga säljare?
Tacksamhet främjar vänliga relationer och kan förbättra framtida service. Ska vi anmäla eventuella problem med livsmedelssäkerhet till marknadsledningen på ett artigt sätt? Rapportering av problem hjälper till att upprätthålla standarder och skydda samhället. Kommer det att vara värdefullt för tittarna att dela recept som använder försäljningsartiklar? Receptdelning visar praktisk användning och inspirerar budgetvänlig matlagning. Bör innehållet betona korta, formella meningar för att hjälpa engelska elever? Tydliga, kortfattade meningar hjälper eleverna att följa shoppingspråk och rutiner. Kommer det att vara relevant att diskutera kontroverser som livsmedelsmärkning eller marknadsföringstaktik? Tankeväckande diskussion om märkning och marknadsföring informerar konsumenterna och utlöser dialog. Ska vi uppmuntra tittarna att fråga leverantörer om jordbruksmetoder öppet? Öppna frågor främjar öppenhet och kopplar samman konsumenterna med deras matkällor. Kommer att dokumentera marknadsbesöket visuellt öka engagemanget för kanalen? Visuella bilder förbättrar inlärningen och lockar tittare som söker autentiskt, handlingsbart innehåll. Ska vi lyfta fram hållbara val som att minska förpackningen och köpa lokalt? Att betona hållbarhet utbildar tittarna och modellerar ansvarsfulla vanor. Kommer vi att planera att laga mat med dessa färska fynd och demonstrera steg för steg? Matlagningsdemonstrationer förvandlar ingredienser till inlärningsmöjligheter och goda resultat. Jag kommer att lägga till den färska försäljningsartikeln i min lista, köpa ansvarsfullt och förbereda en tydlig, engagerande receptdemonstration för våra tittare.